阿丽达，阿丽达。Är det här? Ja, det här ska grilla. Det är perfekta stället. Det ser hemskt ut. Är du säker? Ja, men du kan få se snart. Det är helt tomt här inne. Det är inte en enda möbel här ju. Tror du på spöken? Nej. Du då? Nej, det gör jag inte. Kan inte du gå och kolla vad det var för något? Okej. Ring, det är inte säkert här nere. Va? Vänta! Ska vi?